Alla arbetstagare behöver ha grundläggande kunskaper om de risker som finns i verksamheten och vad som kan främja arbetshälsan. Chefer och arbetsledare behöver dessutom kunskaper om att driva arbetsmiljöarbete. Sådana kunskaper kan arbetstagarna, cheferna och arbetsledarna få genom att till exempel delta i en särskild utbildning eller genom att aktivt arbeta med arbetsmiljöfrågor. Även om arbetet i sig inte är särskilt riskfyllt kan sånt som fel utförda uppgifter eller en olämplig hantering leda till ohälsa och olycksfall, både för arbetstagaren själv och annan personal. Om man som arbetstagare inte anser sig ha tillräckliga kunskaper för att förebygga ohälsa och olycksfall är det viktigt att man anmäler det till arbetsgivaren. Exempel på kunskaper som arbetstagare kan behöva är dels vilken personlig skyddsutrustning som ska användas i arbetet och dels vilka tekniska hjälpmedel som kan behövas. Vissa arbeten utförs på andra platser än hos den egna arbetsgivaren, till exempel på platser där flera arbetsgivare samtidigt driver verksamhet och vid distansarbete. Det är då särskilt viktigt att arbetstagaren har goda kunskaper om riskerna på just dessa arbetsplatser. Det är ofta nödvändigt att komplettera kunskaperna vid större förändringar. Exempel på detta är ändringar av arbetsuppgifter, utrustning, metoder, verksamhet och organisation och efter lång frånvaro. Det är viktigt att arbetsgivaren ser till att kunskaperna hela tiden hålls aktuella. Arbetsgivaren bör så tidigt som möjligt introducera arbetstagaren i arbetet. Det gäller särskilt arbetstagare som saknar tidigare erfarenhet av arbetslivet. Introduktionen ska utöver genomgångar av verksamhet och uppgifter också innehålla beskrivningar av risker. Vanliga åtgärder och metoder för att främja en bra arbetsmiljö ska också ingå. Introduktionen bör också beskriva det systematiska arbetsmiljöarbetet, till exempel vem arbetstagaren ska vända sig till när det gäller arbetsmiljön. Finns det allvarliga risker i arbetsmiljön ska det också finnas skriftliga instruktioner för vad som ska göras vid exempelvis haverier, driftstörningar, tillbud och olycksfall. Detta kan också behövas för arbeten som innebär reparationer eller underhållsarbeten, liksom för svårbemästrade situationer i arbete med klienter och patienter. Det är viktigt att instruktionerna är tillgängliga på arbetsplatsen och är lätta för alla att förstå. Skriftliga instruktioner kan behöva kombineras med muntliga. Arbetsgivaren bör anpassa både introduktion och instruktioner till arbetstagarens ålder, erfarenhet och vana vid arbetsuppgiften och arbetslivet. Ta även hänsyn till språkkunskaper, kulturell bakgrund och eventuell funktionsnedsättning.